Så, välkommen till läsning av den lila kursboken. Och jag tänkte att vi kunde börja idag med att vi tar en minut och bara funderar på vad vi vill ha svar på. Låt oss be. Vad skulle vi vilja ha svar på? Vilken bön har du i ditt hjärta just nu? Bara skriv ner den och så ser vi om vi får ett svar under vår läsning. Jag ska gå och hämta min skrivbok där jag kan skriva. Så uppgiften är alltså att skriva ner den bön som ligger dig varmast om hjärtat. Det kanske är ett beslut du ska ta. Det kanske är en förvirring som har uppstått. Du kanske är irriterad på någonting. Du kanske önskar, längtar efter någonting. Bara skriv din bön och så ser vi om vi får något svar under läsningen. Så, vi läser just nu Cameo ska se vad det är, nummer 6. Där Helen inte alls vill lyssna på Jesus. Han ger henne vägledning om var hon kan hitta sin vinterkappa och andra saker. Men hon gör motstånd och vill inte eh, ta emot Jesus vägledning, Jesus undervisning helt enkelt. Apparently, Helen was so resistant to the idea of leaving. Jag vet inte om man uttalar det, men det betyder fingeravtryck i alla fall. Lämna över sig blir det en liknelse för. To Jesus that this triggered upsetting dreams that night. These dreams came, Jesus implies, so that she could get bogged down in them, thus nicely diverting her attention from Jesus' uncomfortable teaching. Yes, he says, she can choose to not use these dreams as the diversions of her subconscious had intended them to be. Det här är någonting som jag verkligen känner igen. Hur jag tycker att Jesus undervisning, helige andes undervisning är obehaglig, jobbig och att jag inte vill. Och att jag hittar på, det behöver ju inte vara att jag drömmer drömmar som jag hellre frossar i att vara rädd för. Det kan ju vara helt andra saker. Det kan vara att jag blir helt upptagen av någonting som jag vill köpa. Det kan vara att jag blir helt upptagen av att jag tror att jag har gjort något fel. Det är väldigt vanligt för mig. Att jag blir helt upptagen av olika typer av rädslor. Eller att jag tror att jag ska bli straffad på något sätt. Och det här är ett sätt som egot använder för att förleda mig bort från att lyssna på helige andes Jesus undervisning helt enkelt. Och min upplevelse är att helige ande är väldigt väl medveten om det och bara upprepar undervisningen. Bara upprepar igen och igen och igen tills jag lyssnar. Men jag kan hålla på och använda sensationer i den här kroppen för att förleda mig. Det kan ju vara sjukdomar också. Det kan ju vara allt möjligt annat som bara
förleder mig bort ifrån undervisningen. Någon fler som vill dela någonting på det? Kanske någon känner igen sig? Lena? Ja, just så. Eh, alltså jag har hållit på en vecka nu tror jag, något sånt där knasigt. Med fullständig fokus på kroppen och på hur jag mår då. Väldigt dåligt, måste jag säga. Fruktansvärt dåligt. Ja, hur som helst i alla fall. Mitt i det här häromdagen så kände jag bara, nej, nu får det vara nog. Alltså jag pallar inte, vad är det jag ska förstå? Varför återkommer såna här konstiga förkylningsgrunker och så? Ja, det finns ute i luften och det smittas och det has. Nej, så jag vill veta. Och då hör jag bara det att Lena, du får bara ta och gå igenom det här ovanför. Kliv upp och gå igenom. Och tills du gör det så får du hålla på. Beslutet är mitt, eller ditt, fick jag höra. Och jag lyssnade till helig ande igår. Igår gjorde jag det som först. Och då kände jag bara att det är allt jag vill. Alltså, det enda jag vill så är det att komma hem med Gud. Jag Mm, vill ingenting annat. Jag vill bara ingenting annat. Och så gör jag en massa annat. Här. Så ja, jag känner igen mig i det mesta. Och motstånd. mm, Motstånd till att lyssna här. mm, Jag började kräkas när jag skulle lyssna. Åh, vad jag blev sjuk. Oj. Och sen insåg jag vad jag höll på med. Ja, då lugnar det ner sig och jag kan höra igen. Och så tar det bara några sekunder så är jag där igen. Och så får jag veta från omgivningen, ja men alla är sjuka, herregud, det är, ah, säger jag då. Men ja, jag lyckades ganska bra tror jag. Inte riktigt ovanför men ganska ovanför i alla fall. tack. Och jag känner igen det här att jag landar precis på den punkten. Att jag vill ingenting annat. Ofta kommer det till mig som jag vill ingenting annat än vara använd av helig ande. Jag vill ingenting annat. Så använd mig nu. Bara använd mig nu. Eh, och det är ju samma sak som jag vill komma hem i Gud. Det kan också komma som att jag vill bara göra förlåtelsen. Jag vill ingenting annat än att göra förlåtelsen. Jag skiter i allt annat. Jag bara gör förlåtelsen. Nu under retreaten nere i Spanien så var jag sjuk. och då landade jag flera gånger i det. Och också en bön om bara jag inte får feber. Liksom. Så att jag måste stanna på rummet. Jag vill liksom kunna. Och en kompis till mig, han hade samma sak. Så, jag är inte helt frisk än. Så vi bad ju tillsammans. Ingen av oss fick feber. Utan vi kunde delta hela vägen ut. Det var ju jätteroligt att det blev på det sättet. Mm. Tack Lena. Ja, varsågod. Ja, här blev det precis tvärtom upplevelse. Så Björn däckade ju också då. Så vi däckade båda två. Det var både feber och det ena och det andra. Men jag gick också eller jag bad till det heliga ande och jag bad använd mig. Bara Mm. använd mig nu. Ja. Och då kommer det här till mig att det enda jag vill så vill jag bara hem i Gud. Mm. Och det kan jag bara göra om jag kliver upp ett steg. Eller ja, ovanför det berggrön. That's it. Precis. Ja, Det är som hissen upp ja. ovanför slagfältet. Jajamän. Och så ibland så hakar den upp sig hissen. Så jag, då måste bara ut och så får jag hoppa ner igen. Ja, jag gör det. Så upp igen. Mm, tack. Tack Lena. Någon fler som vill reflektera över när egot bara försöker förleda oss bort från helig ande med olika knep. Då läser jag lite till. A bit later, Helen writes something down.
that seems to be her paraphrasing of further guidance about not getting bogged down. The key, she says, is to leave everything to him. My feelings, the gray, art, etc., all of which I simply refer to him and not get bogged down. This is the real secret of not wasting energy. After this, Helen says, I asked him, Jesus, to stay with my unconscious while I slept and just passed out. The fur coat guidance then ended up sparking massive resistance in Helen. This resistance caused her to blame Jesus for her dissatisfaction with the coat she got, even though it exceeded her specifications. It caused her to take down false guidance that gave her control back. And it caused her to unconsciously stage a diversion into the form of upsetting dreams. She perceived letting Jesus direct a minute as an intrusion on her free will. He countered this, saying that he was trying to free her will by keeping it from getting bogged down in the trivia of daily life. His help could actually speed her through that trivia so that she could release her will to do what it was meant to do, give miracles. And this, he said, was what she was really afraid of. She wanted to get bogged down in trivia. She wanted to be upset and to waste her time and energy. So she had nothing left over for miracles. But that meant keeping her true will in prison. In light of all this, it is interesting to note that Helen did not dictate any of this guidance to Bill to be typed into the text. This includes everything under the Miracle Principle 25 and everything recounted in this Cameo. None of it left her notebooks. Så det jag ser här är att hon försökte återta kontrollen genom att förvanska den vägledning som kom ner. Och hon lät sig förledas för hon hade så stort motstånd mot att ta emot undervisningen, för hon upplevde det som att Jesus styr hennes sinne. Och det som händer är att hon blir fängslad i sinnet och blir inte fri. Och jag har varit med om det här så många gånger att jag gör precis som Helen gör och att jag blir fängslad i sinnet och att jag inte hör vägledning längre. Och det har blivit värre och värre över åren, så det gör väldigt ont. Det gör fysiskt ont och psykiskt, emotionellt ont. Och jag upplever allt mer den frihet som erbjuds ifrån heligande. Och jag märker att det finns ingenting annat som ger mig frihet. Jag har trott på frihet i pengar, geografisk frihet, frihet i tid och så vidare. De här vanliga grejerna som de flesta av oss brukar tro är frihet. Och jag ser att det går inte att jämföra sig med den frihet jag upplever när jag låter helige ande komma igenom mig för att undervisa mig. Allt som helige ande gör genom mig är för att undervisa mig, att jag tar emot undervisningen. Så hjälpsamt att läsa den här typen av historier och känna igen mig i det helt enkelt.
Och den här meningen som står näst längst ner, she wanted to get bogged down. Det här är ju de lektioner som vi gör nu. 311, 12, 13, 14. Att se det, att se att jag faktiskt väljer att bli mindless med egot, bogged down av egot. Det är bara då jag kan bli fri, när jag ser det och väljer att se det med helig ande. Någon fler som har en reflektion? Någonting som du kanske kände igen dig i? Något du blev provocerad av? Något som verkade konstigt? Lena? Ja, nej, det är den sista meningen. She wanted to get bogged down in the trivia. Mhm. Och liksom, jag ser ju bara, där såg jag verkligen mig själv och hur den här stora foten, kan man väl säga, eller handen, bara trycker ner mig. Tusch. Och jag vet det här. Jag vet det. Jag kan det och jag vet det. Och ändå så tillåter jag det. Och jag tillåter mig att stanna där nere och må dåligt och ha ont. Och ja, jag behöver inte prata på alla de där orden. Men så är det i alla fall. Och jag ser, jag håller på. Hej och mitt sinne är ju helt fängslat i alla de här, ja, Jesus, vad jag gör och vad jag inte gör och när och varför och hit och dit. Ja. Ja, nej, men det är som sagt var, det är underbart att sitta och lyssna på historien Mm. och veta att det är jag. Det är bara det. Och Ja. vi vill vara upprörda. Och vi Ja. vill waste time. Att se det bara. Mm. Och att ha upplevelsen av den frihet som det faktiskt innebär att ta emot helig andes undervisning. Då blir det liksom lättare att säga, ja, jag ser nu att jag vill bara vara mindless. Jag vill vara upprörd. Och då försvinner det ofta. Det går på en sekund så bara rinner det av mig. Då tittar jag på dem i helig ande och det är borta. Ja, i morse var det ju en ganska bra grej och det här med upprörd och vilja var det. När jag hörde resultatet av valet och så vidare. Och det startade direkt. Och så bara, nej, nej. Må de vila i frid hela bunten oavsett, kände jag. Så får det vara. Mm, tack. Tack, Lena. Någon fler? Marie kanske har något? Ja, nu var jag inte med från början. Vi hade en häst som inte vill gå in. Men de kom in. Om jag hörde rätt och tolkningen som jag gör är att istället för att göra motstånd till att nu är jag till upprördheten som pågår, så istället säga ja, nu är jag upprörd. Jag har valt detta. Och där är lösningen. Att se att jag har valt det. Är jag rätt på det? Ja, och se att jag har valt att tänka med egot nu. Det är bara det. Ja. Jag har valt att tänka med egot nu. Och se det. Och bara att vi ser det så tänker vi automatiskt med helig ande. När vi har börjat uppleva den frihet som helig ande erbjuder, eller Jesus erbjuder. Då går det fort över. Jag har haft det här på eftermiddagen, och det är verkligen ögonblick liksom bara. Jag bara säger hjälp. Jag blir upprörd så hjälp. Och så kommer han igen. Ja. Ja. Det Ja. är de lektioner vi gör nu. Att se att det är jag som beslutar och sen ser jag vad det jag har beslutat. Så Ja, gå tillbaka precis. in i sinnet. Och när vi går tillbaka in i sinnet så tror vi att vi ska se mörkret och skammen och skulden och galenskapen där inne. Men när vi väl går in och tittar på det med helig ande så finns det inte där. Det är därför det blir en sån lättnad på en gång. Det finns bara oskuld.
Precis, det är ju ännu snabbare än att jag får lov, det tar liksom lite längre tid istället bara säga ja, jag har valt egot nu. Mhm. Ja, just det. Då går det ju ännu snabbare. Ja, Och i början behöver det ju ta tid. Det är därför vi har alla metoderna, för att man behöver träna upp det. Ibland så säger jag bara så här, ja, nu är det egot som är ledset. Egot är ledset om jag känner mig ledsen, eller egot är argt, egot är rädd. Så jag bara lägger det liksom där det hör hemma. Det är inte jag, det är egot. Mm. tack. Tack för det. Någon fler? Då börjar vi på en till Cameo, nummer 7. Som är An Experience of Revelation. Shortly before Miracle Principle 28, Helen records an important experience that opens up a new topic, revelation. The process that leads to her revelation begins, according to a note in the urtext, with experiences at the visionary level. These experiences inspire Helen to write the following prayer, either to God or to Jesus. Helen, Lord, I will leave my desire to help him in your hands. If you will tell me what to do, I will to do it. The person she desires to help is Bill. Jesus later says, you asked for something that would help him, referring to Bill. She ends up turning this desire over to God in the form of the above prayer, thus making it a purely egoless impulse. As it turns out, she writes the final line of the prayer differently than she had consciously intended. A note in the urtext explains, she had not known the word to was inserted and had merely intended to write, I will do it. This is quite likely an example of what Jesus talks about when he says that some Freudian slips come from the superconscious, which is in communion with God. With this slip, the mere consent to do what God asks has now become the måste kolla vad det där är för någonting. Jag tror att det är, nu ska vi se. Okej. Nej, entydig, precis. Den går inte att dela på. Så det är en icke delbar vilja to do it. This signifies, in other words, a complete joining of her will with God's. Jesus' response is dramatic. Jesus, and that, Asra, is the answer. Jag känner igen mig i Freudian slips med både helige ande och egot. Det kan gå åt vilket håll som helst. Och jag har blivit snabbare på att se det när jag gör det med egot och bara skratta åt det. Vi lyssnar ju mycket på Kenneth Wapnick nu och han gör likadant. Jag vet inte om ni har tänkt på det, ni som är med på 8-mötet. Han läser också fel och läser med egot och så garvar han och så går han vidare. Så jag har verkligen tagit rygg på honom och lärt mig av honom. Och när det kommer ifrån helige ande så är det ju undervisning för mig. Och jag blir fylld av glädje när det händer. När jag märker att helige ande kommer igenom. Det kan ju vara på vilket sätt som helst, men bland annat på det här sättet. För jag känner ettheten, jag känner odelbarheten. Att det är sant. Det finns en visshet där när det händer.
Någon fler som vill dela på de raderna? Då fortsätter jag läsa. Jesus now authoritatively confirms the vital importance of this joining with God's will. In the process, he calls her Asra, as he had earlier, implying that this union with God will also signifies stepping in to her former identity as a child of light, possibly the biblical scribe Ezra. The very thing he was calling her to do earlier. This prayer of Helen's is so important that Jesus later calls it the door that leads out of the desert forever, and then intensifies it even further. If you will tell me what to do, only that I will to do. Helena reports the impact of her prayer and Jesus' confirmation. Helen. The impact of this was incredibly intense, like a great burst of unexpected clarity. It was briefly so compelling that it seemed as though there were nothing else at all. The whole world just disappeared. When it faded out, there was no after effect except a dim sense of wonder, which also faded out through a trifle slower, though a trifle slower. I was told to write nothing else that evening, but we'd pick up the course again in the morning. It was also explained that that kind of experience is the revelation level, which is different than the course's emphasis on miracles, but not by any means out of accord. Helen had experienced what Jesus now calls a revelation. In this context, the term refers not to God revealing teachings or prophecies to us, but to God revealing himself to us. Revelation is the course term for the wordless, formless experience of union with God, usually called the mystical experience. More specifically, revelation is the introvertive mystical experience, in which all sensory experience is withdrawn. Helen, the whole world just disappeared, and the mystic experience undifferentiated unity with the spiritual ground of being. Helen's experience of revelation now becomes the catalyst for Jesus' first discussion of this topic, which begins directly after miracle principle 28. In the middle of that discussion, Jesus interjects these personal comments about Helen and Bill. Tell Bill that miracles do not depend on revelation. They induce it. He is quite capable of miracles already, but he is still too fearful for revelations. Note that your revelation occurred specifically after you had engaged at the visionary level in a process of denying fear. Then, at the end of the revelation discussion, right before principle 30, we find these concluding personal remarks. Tell Bill that your propensity for revelation, which is very great, is the result of a high level of past communication. Its transitory nature
comes from the descent into fear, which has not yet been overcome. His own suspended state mitigates against both extremes. This has been very apparent in the course of both of you recent development patterns, both of your recent developmental patterns. Miracles are the essential course of action for both of you. They will strengthen him and stabilize you. In the above remarks, Jesus elucidates a core principle. Ja, just det. Lyser upp en core principle. Experiencing revelation requires an absence of fear. He says that your revelation occurred specifically after you had engaged at the visionary level in a process of denying fear. This refers to the visionary experiences that led to the prayer Helen wrote. And that prayer, as we saw, implies a joining with God's will, which obviously entails a lack of fear for God. So her experience of God apparently came out of a temporary cessation of fear of God. Then he describes Helen's and Bill's respective relationships with revelation. Helen, he says, is unusually open to revelation because of a high level of past communication, possibly as the biblical scribe Ezra. Yet she can only experience it fleetingly because of her descent into fear. In other words, she has the ability to swing from extreme fear all the way to genuine revelation. Genuine revelation. But the revelation experience is transitory. She falls back down into her previous state of fear. Bill's condition is quite different. He finds himself suspended between the two extremes. This leaves him in a much more stable state than Helen. But that state is essentially one of fear, even if not as extreme as Helen's. This means that for the time being, he is cut off from revelation altogether. The way out of both of their respective problems with revelation is to give miracles to others. This will stabilize Helen, allowing her to eventually stay at the revelation side of the spectrum, and it will strengthen Bill, giving him the security to shed his fear. Miracles, in other words, are for both of them the road past fear into revelation. Note that the much more personal than usual notes you are taking today reflect the revelatory experience. This does not produce the more generalized quality which the course is aimed at. They may nevertheless be of great help to Bill personally, since you asked for something that would help him personally. It depends on how he listens and how well he understands the cooperative nature of this, your joint experience. You can help only by reading the note first. Ask him later if this could be included in the written part of the course at all,
or whatever, whether you should keep this note separately. He is in charge of these decisions. Revelation, as Jesus says elsewhere, is intensely personal. And so, in the afterglow of that experience, Helen took more personal than usual notes. The drawback of this is that such notes are applicerbara more to Helen than to others. And it is that very generalizable quality of applying to everyone which the course is aimed at. This elucidates a key ending principle. Material included in the course should be applicerbar to readers in general, not just to Helen and Bill. This material may nevertheless be of great help to Bill, if Bill understands the cooperative nature of their joint experience. If, in other words, he understands that whatever Helen experiences is relevant for him. Jesus then leaves it in Bill's hands whether this material should be included in the written part of the course at all. Indeed, Jesus here placed Bill in charge of all decisions about what material was meant for the course and what was meant just for them. Unfortunately, there is no evidence that Bill ever truly assumed this role. And as we say in Appendix 2, Helen seemed to have been the primary editor throughout the various editing processes. As a result, her tendency to exclude material operated throughout, so that with each version, the course became shorter and shorter. Overall, Jesus' comments about Helen's revelation mark the mystical experience as a key theme in the course. Permanent revelation is the ultimate goal toward which the course is leading us. Yet it is a course in miracles, not in revelation. Miracles are the essential course of action for all of us, for those with a high propensity for revelation and for those not yet ready for revelation. Miracles are what will lead us beyond fear. And going past fear is the only way to enter and at last permanently abide in revelation, the state in which God reveals himself to us in direct union. Ska vi börja på Cameo 8. Jag ska bara markera det. Så vet vi att det är där nästa vecka. Och det jag ser i den här Cameon är ju Helen, hon kastar emellan ytterligheter. Det är ganska många kursens studenter som gör det. Kan vara helt låsta i egot och så helt bara i uppenbarelse med Gud. Och jag personligen hamnar nog mera åt Bills håll, att jag är alldeles för rädd för uppenbarelse, så det har nog inte hänt mig än i alla fall. Men att jag är väldigt tacksam för miraklerna. Jag ser ju att miraklerna hjälper båda typerna av kursens studenter. Att miraklerna stabiliserar oss, och min upplevelse är att miraklerna stabiliserar mig, för att miraklerna tar mig till att identifiera mig mer med ande, så jag ser utanför tiden, så ser jag in i tiden. Att det blir tydligare och tydligare för mig att jag ser ut att vara i den här världen, men jag är inte av den här världen. Och det är miraklerna som hjälper mig. För att i miraklerna så ser jag att ingenting har hänt, att allting är väl.
jag tar emot soningsprincipen där igen och igen och igen och gör den här förflyttningen av identiteten. Så behållningen för mig i den här cameon är att miraklerna stabiliserar. Det är generellt. Det känner jag igen mig i. Någon fler som vill dela? Marie? Ja, jag är tacksam också för miraklerna. Jag kan känna att de stabiliserar och det blir lättare och lättare att se egots mönster så. Och jag är så tacksam för att höra detta, den här läsningen, för jag kan känna mig lite mer mot Helen. För jag har haft eh, upplevelser som jag har inte delat det här till exempel. Men jag förstår det nu mer och jag förstår också mer mardrömmarna också. Eh, och nu, jag har inte haft några mardrömmar på ett bra tag. Och jag känner att på natten så jobbar helig ande. För jag känner att jag drömmer, men det är inte några stora bilder, det är inte några känslor, utan det är helig ande, tvätta rent. För jag ber helig ande ta hand om det innan jag går och lägger mig. Men så tacksam för denna läsningen. Ja, så tacksam. Wow. Ja, tack. Tack Marie. Och vi började med att be en bön för att se om vi fick bönsvar. Och jag fick bönsvar i alla fall. Så jag vet vad jag ska göra imorgon och att jag inte ska frossa i skuld. Jag ska inte frossa i skuld för det beslutet. Det var i början där när vi läste om sensationerna i kroppen och hur hon väljer att bli bogged down. Jag ska inte välja att bli bogged down imorgon. De fler som fick bönsvar. Lite spännande för jag hade en bön när jag skulle gå och hämta den här hästen. Eh, jag sa inte direkt en bön så, men det var, för detta är ju den här hästen som en ny som är här på inredningen som inte, som en där i början inte ville bli hämtad i hagen. Och Lars när han hämtade mig vid busstationen så sa han, kan du ta den hästen? Och så tänkte jag, åh ja. Ja, ja. Och det var på något sätt en form av en bön och det häftiga var och jag säger ju dagens lektion, så ser jag Kristus i, och det är inte hästen utan det är min dröm. Det är jag som drömmer detta som Kristus. Jag drömmer den här drömmen. Så jag ser Kristus och den här hästen fångar den, grimman har trillat ner, hänger bara på halsen och den följer med. Och sen går vi där och pratar, mumlar det sådär med mig. Alltså så häftigt. Så jag fick också bönesvar, det ser jag ju nu. Ah, nu ryser nu ryser det hela kroppen. Halleluja. Vi är, Tack. vi är så välhållna. Vi är så välhållna. Lena, såg jag din hand? Ville du dela? Ja, jag fick ju bönens svar också, såklart. Jag bad om att få känna den tillit jag alltid känner. Men som nu har sipprat ut lite tillsammans med all annan vätska på något sätt. Och det är klart, det var bara en tiondels sekund så var den nu där. Så det är ju så. Det är bara det här att kliva ovanför det berggrön, betrakta och gå vidare. Det handlar ju om det för mig. Så tack. Tusen tack för det. Vi fortsätter och läser. Jag ska bara kolla.
det inte är någon krock eller någonting. Nej då, vi fortsätter och läser nästa torsdag. Vi ses!